Hej allihopa, i den här videon här tänkte jag göra en sminkvideo. Och jag vet inte riktigt vad det blir, så jag tänkte köra på en ganska naturlig men samtidigt lite festlig sminkning. Naturlig och festlig sminkning är samma. Det är en sminkning jag kommer på själv, så jag kanske kan dela med mig till er om ni vill ha något tips. Idag så har jag håret uppsatt för att mitt hår är lortigt och jag ska duscha sen. Ja, men jag har tråkigt nu så jag tänkte göra en sminkvideo. Men ja, om ni vill se vad jag ska göra för sminkning så fortsätt titta. Alltid till att ha ganska ren hy i ansiktet innan jag börjar sminka mig på foundation och så vidare. Så då använder jag Clearseal Daily Clear Deep Cleansing Pads. Den här är väldigt bra att ta bort så här smuts och sånt där i ansiktet med, om man inte orkar sätta ansiktet, och de brukar använda innan jag sminkar mig så att man känner sig fräsch när man tar på foundation och så vidare. Så de brukar använda, och de kostar kring 40 kronor på Hemköp och på Willys och sånt. Så då börjar jag ta den i ansiktet och det luktar ganska starkt och man känner sig väldigt fräsch efteråt. Jag har fått en stor finne här, det fick jag typ idag. Skitdrygt att få finnar. Så smutsig var jag. Yes. Sen efter det så ska jag använda applicera min foundation, och jag använder just nu en foundation från Olivia by CCS. Och det är en ekologisk foundation, och när man väl tar på den ansiktet vilken hudfärg du än har så blandas den ut och blir passar perfekt. Så den här fick jag med en kusin för typ 3 år sedan, och jag har inte använt den så mycket, men jag tycker den är bra. Och den är så tunn så att det känns gott att man har en foundation på sig. Så jag kan komma tillbaka efter jag har applicerat min foundation. Och jag kommer applicera den med en foundationborste ifrån Lindex. Så jag kommer tillbaka efter jag har lagt min foundation. Nu har jag applicerat min foundation, och som ni ser så kanske den inte är helt riktigt fulltäckande, men den är ganska naturlig som sagt, och den kanske inte täcker precis alla fel ansikten man har, utan den täcker liksom så i alla fall ser lite mer flawless ut och naturligt och sådär. Och efter jag har tagit foundation så ska jag ta en concealer ifrån Garnier. Den här har varit väldigt dryg, den har räckt i 4 år. Jag fick den här i julklapp 2011, julen 2011. Jag har haft den ända sedan dess. Men i och för sig har jag inte sminkat mig varandra heller, men ändå, den har räckt väldigt länge för mig, men den börjar ta slut nu, så. Och jag har hört att de ska sluta sälja, så det är verkligen jättetråkigt, men den här kusinen är väldigt bra tycker jag. Och den får känna sig väldigt pigg och sådär under ögonen. Så jag kommer tillbaka efter att jag har lagt min Garnier Roll-On Concealer. Jag har lagt min concealer, och som ni ser, om nu är här så har jag fått ett sår under ögon här, ögat, jag vet inte vad det är för något. Men i alla fall, medan jag låter min concealer och min foundation sjunka in i huden, så hade jag tänkt jobba med mina ögonbryn. Ja, och den ena produkten jag ska använda till min ögonbryn är den här paletten. Och den här paletten heter Smoky Eyes, och det är 3 stycken som går här uppe. Sen så är det 3 stycken brynskuggor här längst ner, och det är en ljusbrun, en mörkbrun och en svart. Den svarta använder jag såklart med, jag mixar med ljusbruna och mörkbruna. Beror på vad jag känner för, men jag brukar highlighta under brynbenet med den här vita skuggan här längst ut, och sen brukar jag mixa de här två, så att yes. Nu ska jag bara leta på ögonbrynspennan, så kommer jag tillbaka och visa hur man ska göra. Och nu hittar jag min ögonbrynspenna i min SSR, och jag använder en ögonbrynspenna från H&M i färgen Light Brown, och den här ifrån H&M paletten som jag sa. Och jag tänker börja med att borsta igenom min ögonbryn, för att det är liksom så man får liksom rätt form man vill ha sådär.
Jag plockade mina ögonbryn ganska nyligen, men jag vet inte om det var så himla bra, men det får duga helt enkelt. Så jag kommer tillbaka när jag fyllt i dem. Och då är jag tillbaka efter att jag fyllt i mina ögonbryn. Som ni ser så är jag ganska tjocka ögonbryn och jag tycker om att ha det, så att det är så jag gör i alla fall. Och jag kanske inte är den bästa på att fylla ögonbryn direkt, men det är så här jag gör och jag trivs att ha det så här, så att yes. Efter jag har fyllt i ögonbrynen, då har ju pudret hunnit sjunka in och sådär, så då har jag tänkt pudret. Foundationen och kusinen hunnit sjunka in lite, så då ska jag sätta det med mitt puder från puder ifrån Yves Rocher. Och det är färgen beige, naturell 01. Så yes, då ska jag sätta den och använda en borste från, jag vet inte var den är ifrån, men jag fick den när jag köpte den hos Oxpalett för att påtradera för ett par år sedan. Men den är väldigt bra och mjuk och sådär. Så man behöver inte alls köpa värsta dyra Real Techniques borstar, utan det funkar med lika bra som här. Så man köper på dollarstore typ, så de är exakt lika bra. Det beror på vad man är van vid. Okej, nu ska jag göra så här. Lägga pudret så här. Så där, nu har jag fixat sånt i min bas. Nu hade jag tänkt köra lite contouring. Och jag använder det här bronzing powder från Isadora. Och det är färgen Highlight Tan 45. Så jag tar dem liksom. Som ni ser så är det ganska skimrigt, men jag tycker det är fint. Så jag tar det liksom så här. Sen andra sidan. Fast det kan jag filma. Behöver jag inte filma, så ni vet hur man lägger på contouring inte. Efter jag har applicerat min contouring, eller gjort min contouring då, så hade jag tänkt jag fräschar upp mitt ansikte med lite rouge. Och jag använder ett rouge från Viveg. Och färgen ser ut så här. Jag vet inte om ni ser, men det ser ut så här. Och ganska skimrig neutral färg, som den tar jag på läppan, eller äpplet här då. Jag menar, jag tar det liksom här. För att det är bra att börja här uppifrån och sen fokusera sig neråt, för det vill se mer naturligare ut. Och jag har hört att ansiktet inte ska se lika stort ut. Och jag tycker att det blir ett fint resultat. Så jag ska ju snart åka tullered, som ni kanske vet, jag vet inte om ni vet det, men så då hade jag tänkt köpa på mig lite nytt smink och sådär. Kanske ge andra sminket till mamma eller slänga eller bort vissa sminkgrejer, för att jag känner att jag behöver fräscha upp mitt sminkförråd helt enkelt. Bara vissa saker typ. Så helst puder och borstar och sådär tror jag mest jag behöver fixa till. Så här kanske. Så. Ja. Bara så att ni vet, så ni som inte känner mig så bra, så jag är inte sån här som köper värsta dyraste sminket, utan jag tar det liksom det jag har i min necessär och liksom gör det bästa utav det helt enkelt. Liksom man behöver inte ha värsta dyra märken som MAC och Makeup Store, så det funkar lika bra med vanliga budgetmärken. Fast det beror på hur mycket pengar och man har råd att röra sig med och sådär, men jag har tyvärr inte råd att köpa så dyrt, även om jag skulle vilja det, men det funkar lika bra att använda H&M smink till exempel.
Ja. Lite mer här tror jag. Yes, då har jag lagt det. Sen hade jag tänkt börja jobba med mina ögon. Och då hade jag tänkt börja lägga ögonskugga. Det som är så viktigt innan man lägger ögonskugga, det är att lägga en bra primer som är så att ögonskuggan håller länge. Och jag ska använda en primer från Lumene. Den eyeshadow primer. Och den tar jag bara så här på ögonlocken och smörjer in så här. Blandar ut, tar lite så här, duttar på lite grann. Och så blandar jag ut med fingrarna helt enkelt. Det är liksom inte så mycket svårare än så. Och nu har jag gjort highlighting under mitt brynben. Det är det ska jag göra efter jag har lagt min ögonskugga. Så det tänkte jag ta fluggrensmäll liksom så att även ögonskuggsprimer här uppe vid ögonbrynet. Och nu undrar vem som låter så här, min pojkvän som låter. Han sitter och spelar med sin kompis så de håller på fjanta sig så att... Ja. Så. Så, nu har jag lagt min ögonskuggsprimer och nu är det dags att börja applicera min ögonskugga. Vad sjutton har jag min ögonskugga? Där. Så här är min ögonskuggsborste. Jag ska använda en ögonskuggsduo från Vevey. Och jag hade tänkt använda den här svarta skuggan. Den här då. Och jag kan swatcha den. Den ser ut typ så här. Lite lilaktig. Så. Den där. Där ser den ut. Där. Och jag hade tänkt ta den på ögonlocket. Så jag kommer tillbaka efter jag har lagt den. Min ögonskugga. Och det ramlade faktiskt inte ner så mycket som jag trodde att det skulle göra. Konstigt nog. Nu hade jag tänkt ta en svart kajal i vattenlinjen. Jag använder en kajal från Yves Rocher. Och det är ganska lite kvar av den. Jag har haft den i typ 3 år. Så att... Ja, den börjar ta slut helt enkelt. Så jag ska lägga det i vattenlinjen. Här. Och den här är mycket bättre än den kajalen jag använde i min förra sminkvideo. För den var... helt fucked up. Den gjorde värsta ont när man applicerade i vattenlinjen och det funkade liksom inte. Så att jag använder den här stället den här gången. För den var vässad och klar. Det var ju bra. Så nu har jag lagt min kajal i vattenlinjen. Nu hade jag tänkt börja applicera mascara. Och jag väljer att inte lägga eyeliner nu eftersom det här ska vara en ganska naturlig slash festlig sminkning man kan ha på en vardag. När man gör till exempel en festlig sminkning enligt mig så brukar man ha eyeliner, ögonskugga och kajal hela köret. Men jag tänker köra på bara... ögonskugga, kajal och mascara. Så, yes. Och just det, jag får inte glömma att lägga highlighter under brynbenet. Du får inte glömma. Då blir det. Lite till där. Behövs det. Där. Ja. Det är saker som jag blev van med att göra. Det är ju sånt highlighter som brydde mig inte alls om förut, men... jag har sett andra gjort det på YouTube och jag tycker att det gör så stor skillnad så tänkte jag måste också börja med den. Så ja, nu är den här sminkvideon strax färdig så ni får hålla ut lite till. Så jag hade tänkt använda
de här två produkterna sist. Och då ska jag applicera mascara som sagt. Och jag använder en ögonfransböjare ifrån... Var det från H&M eller Lindex? Jag kommer fan inte ihåg. Försökte upp att jag svär. Sen så tänkte jag använda en mascara från Kiss New York. Eller vad den heter. Jag vet inte om den heter så. Men mascaran heter så i alla fall. Och Yvonne, eller vad den heter. Det är någonting märke. Som jag hittar på Ica Maxi. Och borsten ser ut så här. Den är ganska liten. Och det är liksom... separerar fransarna väldigt bra och liksom, ja, den finns på de flesta ställena. Och köpade finns på Ica Maxi och Coop har jag köpt dem på. Så den här kostar typ 70 kronor, 79 kronor tror jag, och jag tycker den är bra. För att vara så billig. Och det som jag tycker att den gör, det är att den gör fransarna längre och separerar. Den särar på fransarna och det blir inga klumpar av den. Bara, det blir bara klumpar om man lägger på andra mascaror efteråt. Men det brukar jag göra ibland. Men den här gången ska jag inte lägga på någon mer mascara efteråt. Utan jag ska visa er hur resultatet blir efter man har bara använt den här. Så att... yes, jag kommer tillbaka när jag lagt mascara så får ni se resultatet. Där, och då var min sminkning klar. Alltså det här var alltså en naturlig slash festlig sminkning. Och som ni ser så använde jag en ganska mörkare skugga. Och... resultatet efter man har placerat den här mascaran, den är så otroligt fin. Kolla. Det är så liksom långa fransar. Så ja. Det var allt för den här videon. Jag hoppas att ni gillar den. Så kommentera vad ni vill se för videos. Och glöm inte att gilla, prenumerera och kommentera. Så ni får gärna dela videoklippet också om ni vill. Men vi ses i nästa video. Som antagligen kommer upp någon dag den här veckan. Eller imorgon. Om jag hittar någonting att göra en video. Annars kan ni tipsa om videos så gör jag jättegärna dem. Jag hoppas att ni tyckte om mina tips och att ni gillar den här sminkningen. Om ni har ni tips till mig, kommentera gärna det så jag får lite tips också utav er. Så det var allt för den här videon. Jag hoppas att ni gillar den. Ses vi i nästa video. Hejdå!